Saabs lärlingsserie, fördel Ston. Stryken nummer åtta lämnar tio ekipage som samlar upp bakom startbilen svingar för kort distans, 1640 meter. Här kommer lopp sju. Och de kommer ur svängen och har 100 meter kvar till start. Där släpper bilen in i vägfältet invändigt. Hagrid. Vi provar utvändigt. South Jeremy. Fyra hästar i bredd har vi nu in i böjen. Hagrid håller ut dem utifrån vi har där. och Read, Jeremy. Längre ut också Go for Manny, Galopperar Hagrid. Go for Manny tar över kommandot. Vi har där bakom också med fyra Song Lloyd. Go for Manny leder. På väg upp till 500 meter. Go for med Comedy tar bakom sig Southridge Jeremy. 500 meter. Diskvalificer nummer ett Hagrid. Ludvig Wickman. 500 meter, en 11,6 i rygg på ledaren. 3 Southridge Jeremy utvändigt. 4 Song Där finns 9 Megan Quattro 11, Elmer Vibb. 6 Many behind. Vi har tredje paret invändigt. Där hittar vi med Nummer två Hypnotize. Framför den finns Distant Thunder. På innerspår avslutar BVL Fighter. När vi nu har dem strax upp till passering 1000 meter med Go for Many främst. Öppnar varvet där på 14,7. Inga rörelser i kön. Samtidigt som jag säger det, då kommer attacken ifrån Elmer Vibb i tredje spår fram där. Sitter kvar gör Megan Di Quattro med i rygg. Sex many behind när vi nu går in i slutsvängen. Go for many På utsidan finns Song Lloyd. Elmer Vibb i rygg på ledaren South Reed, Jeremy i det andra paret utvändigt letar Megan Di Quattro efter lucka. Då sticker han undan Lukas med Go for many Skaffar sig några längder till eh, närmast eh, South Reed, Jeremy. Vi har där också Song Lloyd. Letar i lucka där bakom gör Megan Di Quattro, men segern går till Go for Manny. Vinner före 3 och 4. Tiden 13,3. Sista 5, 10,8. Resultat lopp 7. JASABs lärlingsserie fördel Här segrar nummer fem, Go for Many tillsammans med Lukas H Wikström. Go for Many är uppfödd av Leif och Klena Andersson, ägare Oskarslunds i KB i Rimbo. Oskar Svinnblom tränar, Lukas H Wikström körde till seger här i lopp 7. Segertid 13,4 två i mål nummer tre, South Ridge, Jeremy, Henrik Kile. Och tre i mål, nummer fyra, Song Lloyd, Vincent Eliasson. Diskvalificerade ekipage nummer ett och nummer två. Hederspris blir det till segrande hästs ägare. Och segerdefileringen, den har redan startat.